Vad kul det var tillbaka, tycker jag. Ja, det är jättekul. Det är det verkligen. Och nu är klockan 20:30. Ja. Då kör vi igång, tycker jag. Även om det fortfarande trillar in lite folk. Men ni är varmt välkomna alldeles oavsett. Och jag ska säga samma sak till allihopa. Varmt välkomna till höstens första rättsfallswebinarium. Man kanske får säga höst nu trots att det fortfarande är ganska varmt här ute i Stockholm och soligt idag. Idag är det soligt. Ja, men det är ändå höstterminens webbinarieserie. Och idag är ju måndag och vi brukar alltid köra på tisdagar, varannan tisdag. Det kommer vi fortsätta med. Vi hade en liten specialare idag. Som sagt, ibland behöver man liksom skaka om lite grann för att hålla oss själva och er på tårna. Så att, idag kör vi måndag och sen återgår vi till varannan tisdag som vanligt. Jag vill passa på att önska lite extra välkomna till er som kanske är nya här inne. Vi fortsätter att anmäla sig nya deltagare och vi är snart uppemot 1300 som får den här länken varannan vecka. Så det är jätteroligt att ni fortsätter att titta och sådär. Och skriv gärna till oss om det är så att ni har önskemål om innehåll eller om ni har kommentarer eller om ni vill diskutera rättsfall med oss, för det tycker vi är jätteroligt. Vi har vi ska presentera oss kanske. Ja, det är bara så här pratar igång. Och ja. Folk vet inte vilka vi är. Nej, jag är så liksom hungrig på att sätta igång, så jag höll på att skippa det. Men jag ska börja med att säga vem jag är kanske. Och Helena Ottosson Kraus heter jag och jag har kört den här webbinarieserien nu i vad det nu blir, 2,5 år snart. Ja, det är otroligt faktiskt. Och jag är verksamhetsområdeschef för upphandlings- och affärsjuridik här på Adda Affärskoncept. Och jag gör förutom det så arbetar jag i uppdrag åt kunder. Så vi är affärsrådgivare, jurister och gör allt möjligt som rör offentlig upphandling kan man säga. Och så har jag med mig Hannes som vanligt. Ja, Hannes här, fast det är jag, precis som det står där, jobbar i vårt verksamhetsområde IT och digitalisering. Är, precis som Helena, jurist. Till vardags så jobbar jag med upphandlingar etc. som rör IT och digitalisering. Och i höst kan jag passa på att plugga lite för. Så kommer vi ha en webbinarieserie tillsammans med SKR. Där vi kommer gå igenom på lite olika sätt hur man egentligen lyckas med IT-upphandlingar. Och det är framförallt då för skolans räkning. Så den kan man ju hålla utkik på. Det går ut i SKRs nyhetsbrev, i vårt nyhetsbrev och även på min LinkedIn, så in och följ mig där. Det bästa. Och även kan ni följa Adda Affärskoncept, för där kommer ju allting ut också. Exakt. Ni får följa mig också om ni vill, det är bara roligt. Jag kan också passa på att säga bara att i vanliga fall, nu är vi ju lite i uppstartsfasen här av hösten som sagt, och vi på hela Affärskoncept egentligen brukar ju ha liksom tjockt och fullt i kalendrarna i flera månader framöver. Men nu precis i uppstartsfasen så finns det några stycken av våra eminenta affärsrådgivare som har lite luckor. Så att om det är så att man känner att man behöver hjälp med juridisk rådgivning, vi har experter på koncessionsupphandlingar, LOV, dynamiska inköpssystem, lite allt möjligt. Så tveka inte att ta kontakt om det skulle vara så att ni bara vill kolla vad vi gör eller liksom rådfråga någonting. Man kan få jobba med John, låter det som. Då. Ja, det är helt eller otroligt. Med mig. Ja, det eller med dig. Det är så tjusigt. Ja, men, så är det. Men varmt välkomna allihopa. Och ja. Vi ska faktiskt dra igång och presentera två stycken rättsfall. För att som vanligt så, jag och Hannes har ju en tendens att prata på. Så ja, att, vi kommer behöva tiden. Vi behöver den här tiden. Vi har nämligen ett mål från Högsta förvaltningsdomstolen idag som vi ska prata om. HFD 2022 REF 30. Och jag och Hannes brukar alltid hitta på en sån här liten fråga för att kortfattat sammanfatta vad det handlar om, de här målen. Och inte alltid, det kan ju vara fler frågor eller sådär som de här målen avhandlar, men det här målet har vi valt att kalla för: kan leverantör lida skada trots bristande kravuppfyllnad? Och det andra målet kommer från Kammarrätten i Stockholm och det är målnummer 2722. Och det kom i början av juni eller mitten av juni. Och det är ett sekretessmål och frågan om det föreligger sekretess för rättsutredningar. Och några saker bara innan vi börjar, så här ordningsfrågor för er som är nya och er andra som behöver friska upp minnet efter sommaruppehållet. Vi brukar
nämna parterna i de här målen. Och det handlar om att för det första så blir det ju en liksom, roligare genomgång om man får ha lite ja, ansikten bakom UM och bolaget och sånt där. Men det är absolut inte för att hänga ut någon eller så, utan det är ju bara för att ibland har också en mening eller en betydelse i de målen som vi går igenom. Så att man ska absolut inte känna sig uthängd, och det är bara därför vi gör det. Ja. Och sen så vill jag också säga att det kan vara så att om vi går igenom underrättsdomar så kan de ha blivit överklagade. Så att innan ni liksom tar de här målen som vi går igenom och använder dem i domstol eller vad ni nu liksom använder dem till, så kolla bara hos domstolarna att de inte har blivit överklagade. Ja. För vi försöker kolla det innan vi sänder. Det är inte alltid det hinns med, och ibland så är överklagandetiden inte slut. Så att, det kan vara så. Ja, det var ett snällt sätt att säga att jag glömmer kolla det rätt ofta. Ber om ursäkt för detta, jag ska bli bättre på det. Men HFD som vi ska börja med, det kan man ju ta och springa med direkt. Det kan man göra. Det är ingen överklagandetid som löper på det. Vi hoppar in i det. HFD 2022 REF 30. Det kommer man komma ihåg. Liksom. Ja, snyggt. Och då är frågan som vi ställer den. Kan leverantör lida skada trots bristande kravuppfyllnad? Men först lite bakgrund som vanligt. Region Jönköpings län, UM kallar vi dem, upphandlade funktionsavtal för dialysbehandling genom ett öppet förfarande enligt LOU. Nordic Medcom AB, som vi kallar bolaget, deras anbud förkastades. Bolagets anbud ansågs inte uppfylla samtliga obligatoriska krav, alltså samtliga ska-krav. En annan leverantör tilldelades. Bolaget överprövade och menade att krav avseende bland annat användarvänlighet var utformade i strid med LOU. UM menade å sin sida att kraven de var korrekt utformade och att bolaget dessutom inte uppfyllde ett annat krav i upphandlingen. Förvaltningsrätten avslog ansökan om överprövning och kammarrätten biföll bolagets överklagan och beslutade att upphandlingen skulle göras om. Så det har blivit olika utfall i de två underrätterna. Mm. Och vi kommer få lite mer styrsel på vilka krav som var vilka och vad det var som hade hänt när vi fortsätter sitta på det här. Tror jag att det blir lite lättare att hänga med. Och domstolens prövning då. De började med frågan om då, kan en leverantör lida eller kunna komma att lida skada genom att påstå att upphandlingsdokumenten har brister samtidigt som leverantören själv då inte uppfyller samtliga obligatoriska krav. Det var den frågan som Högsta förvaltningsdomstolen började med att fråga sig inför prövningen. Och sen så konstaterar man i domstolen att det är utrett att bolagets utrustning inte uppfyllde ett obligatoriskt krav. Så det var liksom inte ens en fråga. Och därför så hade det här anbudet då rätteligen förkastats. Så det var inte frågan om liksom, skulle de egentligen få vara med eller inte, utan det hade förkastats och det var rätt gjort av den upphandlande myndigheten. Men bolaget gjorde gällande att det ändå fanns anledning att ingripa mot själva upphandlingen och att man hade kunnat komma lida skada eller hade lidit skada. Och så säger domstolen då att det måste finnas ett orsakssamband mellan den konstaterade bristen och sökandens skada eller risk för skada. Så i det här fallet då så, ja, man har åkt ut ur upphandlingen för att man uppfyller inte ett krav, men bolaget säger att vi vill ändå överpröva därför att de här kraven är inte liksom korrekta i enligt med upphandlingslagstiftningen. Och så säger domstolen inledningsvis då att ja, det kanske är så, men vi ska titta på det. Men det måste i vart fall finnas ett orsakssamband mellan själva skadan och liksom den konstaterade bristen som då skulle vara kravutformningen i det här fallet. Ja, och det, så har det varit sedan tidigare också. Det är bara att man upprepar det som redan gäller. Ja, men domstolen, de slutar inte där. De är tvungna att fortsätta. Bolaget, de ansåg att det förelåg ett sådant orsakssamband när kammarrätten konstaterade att brist i upphandlingsdokumenten förelåg. Så det är kammarrätten sagt att det tycks de. Bolaget menar att det saknar betydelse att bolaget i ett senare skede i upphandlingen inte uppfyller ett annat obligatoriskt krav. Och det där betyder följande. I utvärderingen i upphandlingen, då visade det sig att bolaget inte uppfyllde ett obligatoriskt krav. Ja. Så det är därför de skriver ett senare skede. Så att bolaget menar, ja, men brist förelåg redan innan vi kom till
till utvärderingen då. Ja. Och det är det vi vill överpröva. Om, och så säger domstolen det här. Om bolaget hade ansökt om överprövningen under upphandlingens gång, alltså under det konkurrensuppsökande skedet under anbudstiden, då kan det inte uteslutas att bolaget skulle ha lidit eller kunna komma att lida skada. Dock så lämnade bolaget anbud och då anser då HFD att de inte kan bortse från omständigheter som faktiskt har inträffat under upphandlingen. Så de måste beakta det här att bolaget inte uppfyllde ett obligatoriskt krav under utvärderingen. Mm. Yes. Jag ska bara nämna det. Det har ju HFD varit inne på några gånger tidigare också. Det här med så här fiktiva scenarier och inte. Vi kommer väl diskutera det lite mer. Domstolen säger alltså att bolagets anbud hade rättligen förkastats. Det har inte kommit fram någonting särskilt då som talar för att bolaget hade varit i ett bättre läge om bristerna inte hade förelegat. Så att kammarrätten har ju konstaterat att det föreligger brister. Men det är ingenting som säger att bolaget hade varit i en bättre sits. Alltså man hade ändå inte fått avtalet eftersom man uppfyller ju inte ett annat obligatoriskt krav. Och så säger man att en leverantör vars anbud rätteligen har förkastats kan inte lida eller kunna komma lida skada till följd av andra brister. Och så konstaterade domstolen att det saknades grund för att ingripa i upphandlingen och fann därför skäl att meddela prövningstillstånd i målet i övrigt. Upphäva kammarrättens dom och fastställa förvaltningsrättens avgörande. Ja, så det fanns lite fler frågor Exakt. Från kammarrätten som man behöver ja. Pröva tycker man då. Precis, och det finns ju en hel del spännande spår i det här målet. Bland annat det här med liksom fiktiva scenarier som vi har sett tidigare. Att domstolen vill gärna titta på exakt vad som händer i verkligheten, vilket är rimligt. Det kan ju ge speciella utfall ändå. Mm. Men man vill inte liksom gå in på vad som hade kunnat ske om det hade varit på ett annat sätt. Utan det vill man liksom ta om och när det förhållandet inträffar. Det har vi sett i andra mål också. Ja, precis. Det är ganska, det är ju roligt för oss som bara läser mål och ska liksom tolka och liksom ge tips om hur man ska använda dem om det är hypotetiska scenarier. Men det är ganska jobbigt som part om domstolen håller på med en massa hypotetiska grejer. För man vill ju ha svar på verkligheten. Där. Och det är väl därför det är så, skulle jag gissa. Ja, det är ju rimligt. Och sen en fråga, liksom, är det en bra eller en dålig slutsats? Ja, det går ju förstås att argumentera på alla möjliga olika sätt beroende på vilken partsställning man är och i vilket scenario. Men ett sätt att läsa det här målet är ju att titta på det tillsammans med det här, de här två domarna som kom från HFD väldigt tidigt på året. HFD REF 4, 1 och 2 om jag inte minns fel, som handlar om omsorgsplikt eller påtalande skyldighet. Och det betyder ju i princip, eller de målen sa ju i princip att man måste som leverantör påtala den bristen man ser under upphandlingsskedet, under frågor och svar då helt enkelt, vanligtvis, för att kunna komma lida skada senare under upphandlingen. Man kan inte sitta och hålla på information och sen säga under en överprövning att ja, fast det här kravet var inte transparent om man såg det under tiden för upphandlingen. Och det här målet säger ju då att ja, om du som leverantör inte uppfyller något krav, då kan du inte klaga på någonting annat i upphandlingen, för du är liksom redan ute. Och det finns ju, ja, som sagt, massa olika sätt att se på det här. Det gör ju till exempel, ja, det är ju jättebra att det är liksom, och det är rimligt att man inte prövar fiktiva fall. Alltså om man inte kan vinna, så varför skulle vi liksom titta på de frågorna ens en gång om du inte ens kan vara med? Men däremot så finns det ju en del liksom olika följdeffekter då som blir följden av den slutsatsen. Och det är som leverantör till exempel. Det här bolaget hade ju gjort bättre i, kan man säga, att inte lämna in ett anbud. Alltså låt säga att de visste om att de inte uppfyller kraven. Men de ville ändå vara med för att de ville kanske påpeka de här bristerna eller så. Då säger ju domstolen också att nu har ni ju lämnat anbud. Det framkommer att ni inte uppfyller kraven och då kan vi inte pröva de här andra kraven som skulle då vara bryta mot principerna på annat sätt. Å andra sidan så hade ju bolaget kunnat
skicka in den här överprövningen under anbudstiden. Så det hade ju varit alternativet. Och det är väl det som domstolen vill åt nu också, att det ska snabbas upp i de här processerna. För att jag tänkte annars här att en leverantör som inte uppfyller ett krav, men som ändå vill klaga på upphandlingsdokumentens utförande, det är ändå inte så konstigt, för att den leverantören hade ju varit i en bättre sits om upphandlingen hade gjorts om. Alltså ingen tjänar ju egentligen på, tycker jag, att liksom ett upphandlingsdokument har, av det nu kan vara icke-transparent eller oproportionerliga krav, utan för branschens bästa, för leverantörernas bästa, för den upphandlande myndighetens bästa också, är det ju bäst om liksom kraven ligger på rätt nivå. Mm. Och det är ju, tycker jag, kanske inte den bästa utgången att en leverantör går miste om sin rätt att klaga bara för att man själv inte uppfyller ett krav, om de hade hamnat i en bättre situation om upphandlingen hade gjorts om. Men då får man tänka då att ja, de hade kunnat skicka in överprövningen under anbudstiden. Precis, och ha med sig att det är ju den öppna och fria konkurrensen, ja, som är det primära syftet med LOU, och det du är inne på, det är lite så här förvaltning av skattemedel och så, vilket är skitviktigt, men det är inte det som är det primära syftet med, nej, lagen här. Å andra sidan så kan man ju liksom dra det ännu längre och säga att om kravnivåerna är på fel nivå så är det heller inte bra för konkurrensen. Nej, så att det går absolut ju att liksom dra en massa paralleller i de här resonemangen. Men det är väldigt intressant, och man ser ju att HFD är liksom inne på en linje här i alla fall. Det är de. Och att vi fortfarande lever med de här gamla avgörandena, nu minns jag inte målnummer, men där HFD har sagt att ja, vi kan behöva leva med upphandlingsdokument som inte är helt perfekta. Mm. Och det är ju det här blir ju liksom... Så är det ju, absolut. Men det är ju, ja, precis, det är ju gränsdragning då, inte helt perfekta upphandlingsdokument eller liksom bryta mot principerna. Ja. Vi går vidare. Jag ska också säga det är jättekul att ni skickar in frågor och sådär, och den mån vi kan så svarar vi på dem och diskuterar och sådär, annars så kan vi prata lite grann efteråt. Precis, och här, vi har ju ställt oss frågan också, hur långt sträcker sig den här det här skadeinstitutet kan komma att lida skada? För här var det så att om bolaget hade ju kunnat få en ny chans att klara det obligatoriska kravet om upphandlingen hade behövt göras om, vilket då skulle kunna falla inom kan komma att lida skada. Men det blev ju inte fallet i det här målet av den anledningen att bolaget inte uppfyllde det här obligatoriska kravet under utvärderingen då. Men det här kan man väl tänka sig att vi kan komma och se lite tillämpning av framöver i kammarrätten, att de behöver titta närmare på implikationerna av det här. Exakt. Vi fick en bra synpunkt också i chatten här, att om bolaget hade lämnat in en överprövning under anbudstiden, eller om det hade varit så att de hade hamnat i en bättre sits om upphandlingen hade gjorts om, så har de ju fortfarande liksom inte uppfyllt ett obligatoriskt krav, och det är ju helt sant. Det jag tänkte på var att det finns ju situationer där det här bolaget hade kunnat rätta till vad det nu var för krav som inte var uppfyllt. Alltså det skulle ju kunna vara, jag tror att det var någonting med utrustningen den här gången, och det kanske var mycket svårare. Men man hade ju kunnat skaffa sig en underleverantör, någon att samarbeta med, åberopa någons kapacitet. Om det hade varit ett referensuppdrag hade man kunnat byta ut det. Alltså det finns ju situationer där man kan liksom rätta till att man inte uppfyller kraven. Men det är helt sant att om det är så att man inte uppfyller det obligatoriska kravet, så blir det bara samma sak en gång till. Exakt. Varför uppmana rätten till överprövning under anbudstiden istället för att uppmana till att påtala brister till den upphandlande myndigheten via frågor och svar? Och det gör man ju både och, skulle jag säga, att för, i liksom första hand påtala bristerna via frågor och svar. Men om den upphandlande myndigheten inte rättar till det, om man tycker ändå att alltså man håller inte med den upphandlande myndigheten, då tycker domstolen inte att man ska så här lämna in ett anbud ändå, utan då tycker de att det är dags att skicka in en överprövning. Mm. Så det är så. Nu ska vi gå vidare. Ja, ja, men det här blir ju någon form av konsekvens. Vi har ju snuddat vid det, men det är bättre att ifrågasätta krav och inte lämna in anbud om man inte uppfyller samtliga obligatoriska krav. Ibland vet man inte det redan från början, men om man vet med sig det så är ju det här, det är både analys och praktiskt tips till leverantörer egentligen. Exakt. Och
som vi har varit inne på, domstolen bedömer verkligheten och inte fiktiva scenarier. Ja. I, som, ja, i de flesta fall. Ibland ja. Kanske svävar iväg lite. Men vi har sett ju också i de här målen om takvolym och sånt där, att man vill inte uttala sig om vad som skulle hända ifall liksom, man ingår ett kontrakt längre fram, utan då säger de att det tar vi då. Exakt. Ja. Så, men vi har lite praktiska tips också. Ja. Viktigt att svara utförligt på frågor och svar. Och det gör ni säkert redan, men det är ju inte sällan som man ser svar som bara, där det bara står kravet består, eller liksom vi kommer inte ändra kraven, eller nej, punkt. Jätteviktigt att faktiskt utförligt liksom beskriva varför det är på något sätt, och tillmötesgå leverantörerna under frågor- och svarfasen, och gärna att använda förfaranden där man kan ha utökad dialog med leverantörerna. Det förespråkar ju vi väldigt mycket. Ja. Och det handlar ju om att de ska få liksom skäl till varför det ligger till på ett visst sätt, för att de ska kunna veta om de vill överpröva eller inte. Och det kommer ju ge er bättre möjlighet också. Man vill ju, om det ska komma en överprövning, då vill man ju att den ska komma så tidigt som möjligt, så man liksom inte har gjort hela upphandlingen nästan klart. Allt verkligen med. Ja, och det här kommer ju du på, så det får du dra själv. Jo, men jag tänkte så här, att om det är så att en leverantör har varit aktiv under frågor och svar, det är ju ofta så, man ser ju själv liksom vilka det är som skickar in frågor, och de kanske ifrågasätter och sådär, och sen så märker ni att de lämnar inte in anbud, då hade ju jag blivit lite tveksam till varför de inte gör det, för då har de ju visat intresse, vilket innebär då att de har talerätt, men sen inte vill vara med. Och då hade jag nog kunnat tänka mig att kontakta dem och bara liksom stämma av om det, så att man får lite känn på om det kommer komma en överprövning eller inte, och vad den skulle röra i sådana fall. Så att man vet om det. För allting som är liksom, all information man kan ha är ju bättre. Och sen så kan man ju snacka med dem också. Ja, men det kanske är någonting, man kanske kan hindra en överprövning till och med. Mm. Det har hänt. Ja. Nej, men jag gjorde det så i en upphandling jag höll på med. Och det slutar med att vi kommer nog åka till den leverantören, så ska de få berätta för oss hur de ser på upphandlingar framöver. De är inte sura på oss i den upphandlingen. Nej. De vill bara berätta, så här ser vi på. Jag har också haft sådana möten faktiskt, ja, med leverantörer. Det är väldigt givande. Ja. Hoppas i alla fall. Och sen, ja, bevaka överprövningar under pågående upphandling. Så hör av er till den domstol som leverantörerna ska söka oss och kolla om det kommit in någonting. Ja, ni får ju liksom kommunikation från domstolen, men det kan ju vara bra att hålla liksom, lite koll, cool, så att ja. Man inte, så att ni inte hamnar i skräpposten eller vad det nu kan vara för någonting. Exakt. Det finns ju sådana mål till och med när saker hamnar i skräpposten. Ja, så just. Bra att kolla. Men vi har ett till mål, det men det är kort. Då har vi från kammarrätten i Stockholm. Och här har inte jag ändrat, trots att du har sagt till mig. Så det, har alltså, det heter alltså inte målnummer, utan det har målnummer 27-22-22. Och vi har döpt det till föreligger sekretess för rättsutredning. Ursäkta slarvet. Först lite bakgrund. Fastighets- och servicenämnden har genomfört en upphandling av anestesiarbetsstationer. Så är det rätt. Ja, det var svårt för mig. Upphandlingen har haft delområden, avtal har tecknats för 2 delområden och avbrutits för resterande 3. Så jag hade 5 delområden. 2 leverantörer har överprövat avbrytande beslutet. Hör ju inte till vanligheterna. Infinity Medical AB, som vi kallar för klaganden här, hade begärt att få ta del av tilldelningsbeslutet och en utredning som legat till grund för avbrytande beslutet. Klaganden har fått besked att den här utredningen omfattas av sekretess enligt 19 kap 9 paragrafen i OSL, offentlig och sekretesslagen. Klaganden har därefter begärt att få ta del av en maskad version och fått ta del av den maskade versionen. Mm. Och kammarrätten då, i regionen anförde i sitt beslut då att integritetsrättsskyddsrättsliga, fler svåra ord, aspekter har blivit föremål för rättsliga tvister hos regionen. Alltså det pågår tvister helt enkelt. Och domstolen bedömde att utredningen i fråga hade inhämtats inför beslutet att avbryta upphandlingen. Alltså man tittar liksom på kopplingen mellan utredningen och själva upphandlingen, avbrytande beslutet. Och utredningen i sig då innehöll rättsliga utlåtanden och taktiska överväganden inför avbrytande beslutet. Och domstolen ansåg att det saknades skäl att ifrågasätta att problemen avseende de här svåra ordtvisterna hade varit föremål för rättsliga tvister. Vi ska försöka igen. Integritetsskyddsrättsliga. Oh, snyggt. Tack.
Regionens bedömning att det skulle finnas en risk då för framtida rättstvister framstod inte som ogrunden, tyckte domstolen. Så det var liksom inget som de bara hade sagt att vi använder det här som skäl för att det kan komma att bli en tvist, som den här paragrafen handlar om. Ja, 19-9. Exakt. Ja, och kammarrätten ansåg att de maskade uppgifterna var av sådan art att de typiskt sett kan medföra skada för regionen i en rättstvist. Ett utlämnande av de här uppgifterna skulle riskera att skada regionen i både en pågående överprövningsprocess och andra eventuella framtida rättstvister, vilket är då vad den här bestämmelsen handlar om. Ja. Domstolen ansåg att vissa uppgifter var harmlösa och inte omfattades av sekretess, det var typ definitioner. Mm. De här harmlösa uppgifterna, till exempel definitioner, gav dock ingen bild av handlingens egentliga innehåll och ansågs sakna intresse i sammanhanget. Och där så hänvisar kammarrätten till ett gammalt HFD-mål som är HFD 2007 not 7. Och där, 2017. 17, förlåt, jag läser fel. Och där den här skrivningen hämtade ifrån. Yeah. Att man då inte behöver lämna ut alla uppgifter om de är harmlösa och saknar intresse i det fallet. Yeah. Överklagandet här, det avslogs. Yeah. Så de behövde inte lämna ut någonting. Exakt. Och lite grann då analys om det här målet. Mig veteligen så är det inte så vanligt att se just den här paragrafen 19.9 i OSL i upphandlingsmål. Det är ju vanligare med 31.16 och 19.3. Kika på den paragrafen och se om den kan liksom användas för er. Och det är inte, jag menar inte liksom uppmana till mer sekretess än vad det ska vara, men den finns i alla fall. Mm. Och det här målet kan man också läsa på om man tycker att det kan få effekt på ens egen verksamhet. Och sen så tycker jag att det är lite spännande det här med harmlösa uppgifter, för att man bedömer ju liksom att det är sekretess, och sen så säger man att vissa uppgifter var ju förvisso inte sekretess, men ni behöver inte lämna ut dem ändå, för de är ändå liksom, ni kan inte använda dem till någonting. Och jag vet inte vart den gränsen går för vad är en harmlös uppgift. Man kan ju tänka sig, ni vet, man har liksom skämtsamt maskat liksom handlingar och så lämnar man alla så här och men i på. Mm. Alltså det hade ju kunnat vara en sån situation. Det är spännande att se vart den här gränsen går för harmlösa uppgifter som man inte behöver lämna ut trots att de inte skulle omfattas av sekretess. Ja. Det krävs ett samband mellan den här rättstvisten och som den här paragrafen omfattar då. Och själva uppgifterna. Så det kan ju inte vara liksom vilken rättstvist som helst, utan det ska vara just liksom att man kan lida skada som upphandlande myndighet för att uppgifterna lämnas ut i förhållande till den här rättstvisten. Så det står i förarbetena någonting? Ja, alltså. Att det skulle kunna vara även kommande rättstvister som man pratar om i det här fallet. Och då kan det ju inte vara kommande så här, det skulle kunna bli en överprövning någon gång i framtiden, utan det handlar ju om, det måste ju liksom vara en verkligt kommande rättstvist. Även om den inte är igång. Ja, lite tips. Ja, och här ska vi ju komma ihåg att UM som inte lyder under offentlighetsprincipen kan behöva lämna ut uppgifter vid överprövning. Ja. Och det följer ju av det där EU-målet som vi har haft på rättshållsseminarium. Ja, det kan ni kika på. Det heter en upphandlingskavalkad på vår hemsida. För det handlar om så mycket saker. Men det är faktiskt viktigt. Att komma ihåg det. Mm. Och sen så har ju vi kommit fram till att det ofta är bättre att lämna ut harmlösa uppgifter om du är osäker. Så att lämna ut handlingen där sidnumren står kvar. Och man har kvar alla och men och definitioner. Ja, det är dumt att ha tvister om onödiga saker. Exakt, men som vi har resonerat, om det är jättemycket admin att liksom ta bort allting och lämna kvar de här harmlösa grejerna, då kan man överväga att inte lämna ut. Och så kanske man får ett mål i kammarrätten, så man vet vad de tycker. Exakt. Om det. Innan vi går till vår omvärldsbevakning så tänkte jag ta upp en sak bara som vi fick in i Q&A här, som rörde det förra målet. Jag tror att det är det målet som kanske kommer att orsaka mest tankar. Ja. Och frågor, och det handlar om det här med att besvara utförligt i frågor och svar, och en synpunkt då om att jag tycker att om man ger dem skäl så har leverantören mer att överklaga på, och det är ju vanligt att man liksom ser eller att man hör det resonemanget, och jag förstår exakt vad du menar med det. Och ibland så kan det ju vara så, man ska ju kanske inte, man får ju överväga vilken information man vill ge ut, man ska ju inte liksom ge ut allt, precis som liksom,
som leverantören har att tjäna på i en tvist. Men däremot så upplever jag i alla fall att man riskerar att reta upp leverantörerna om de inte får tillräckligt med information. Och jag tycker sånt som kan underbygga varför man har valt att ställa ett visst krav, vad skälen bakom det är och varför man själv anser att det är proportionerligt eller vad det nu frågan är, inte är för mycket information. Sen så finns det vissa taktiska överväganden som man kan liksom välja att hålla på till en eventuell tvist. Men som generellt råd skulle jag i alla fall säga att det är bättre att liksom ha så öppen dialog som möjligt från början och spara bara på det viktigaste liksom esset i rockarmen och ge ut så mycket som möjligt. Det är en smaksak, så det finns liksom inget rätt och fel, men så tycker jag i alla fall. Ja, jag håller faktiskt med. Alltså, du är ju inte otaktisk när du svarar på frågor på det här sättet. Det har jag ju själv sett. Så man kan göra det på ett klokt sätt. Ja. Nu är klockan tio slagen, ja. Men vi ska bara berätta om några saker där ni kan hitta oss och följa oss och sådär. Exakt, så att du slipper skryta om dig själv. Du ska ju vara paneldeltagare på Upphandlingsforum i november. Ja, så jag hoppas att vi ses där. Ja, det finns säkert en early bird erbjudande man kan hoppa på. Ja. Ja. Och sen från och med nästa gång, tisdagar som vanligt, ja. 09.30. Och sen, som vi sa i början, lägg till Helena, lägg till mig och följ Affärskoncept på LinkedIn. Ja. För där kommer ut massa roliga grejer. Även offentliga affärer, där kommer vi vara, inte jag personligen, jag var där förra året, men vår kollega Gustav Blomberg bland annat kommer ju vara där. Lina också, ja. Niklas också tror jag. Det blir kul, och med det sagt så ber vi lite om ursäkt för att vi drog över tiden, vi ska skärpa oss till kommande tillfällen, nej aldrig, och vi säger tack så jättemycket för idag. Hejdå! Hejdå!